Träff med tema höstvete. Löv och klyvrens blir pellets. Och mycket körning på ösa dag. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. En förmiddag om höstvete. Ja, det anordnade hushållningssällskapet i Östergötland i förra veckan. Bland annat på temat sådd och höstgödsling. Det har ju varit ett besvärligt år. Först var det torka som ju påverkade den tidigare grödan och sen var det väldigt blött. Och det försenade skörden och det försenade också sådden på många ställen. Och det hör vi också idag att det finns ju en del som har en del kvar att så fortfarande. Ja, den senaste sådden var på tapeten under en fältträff på Klostergården i Östergötland i slutet av september. Det kom några handfasta tips att förhålla sig till. Det har vi ju sett i försöken att sen sådd ger en lägre skörd nästa år. Till viss del kan vi kompensera det med en ökad utsädesmängd men inte fullt ut. Optimalt såtidpunkt i Östergötland i slättområdet brukar vi säga 10-20 september och någonstans mellan 300-400 grobara kärnor per kvadratmeter. Och senare sådd, vad ska man tänka då? Då kanske man går upp till 450, kanske upp mot 500 om det blir väldigt sent. I år så är det ju gynnsamma förutsättningar för en sen sådd. Det finns värme och det finns fukt, så att första veckan i oktober lär inte vara något problem att så. Diskussionen handlade också om höstgödsling med kväve. Vi ser ju väl i försöken att det som framförallt har betydelse på hösten är ju fosfor. Möjligen kan vi ha en bieffekt, en positiv sån av lite kväve. Men att gödsla enbart med kväve på hösten, det avråder vi ju från. Med ökade priser och till och med brist kan det vara idé att tillverka sin egen pellets. Klyvrens från vedhuggning och höstlöv är två bra råvaror. Företaget Skånekraft säljer kvarnar och pelletspressar för småskalig produktion av pellets på gården. Vare sig det gäller foder eller för bränslepellets så kan man sänka sina egna utgifter. Det är ju hela poängen. Det finns ju ingen ekonomi i det ifall man ska behöva åka någonstans och köpa stora mängder av någonting. Utan det här är ju till för de som har tillgång till mycket material som man helt enkelt vill återanvända på något vis och ta vara på. Det här är höstlöv från vår trädgård. Och de är ju ganska torra och frasiga nu. Men det går väldigt bra att pressa när de har blivit lite frasiga på ytan. Det här är klyvrens, med specifikt björk. Och det här har vi precis då matat igenom hammarkvarnen. Och det här är slutprodukten. Väldigt fint pulveriserad form av klyvrens. Hur bra brinner sådana här lövpellets? De brinner faktiskt lika bra som köppellets, alltså. De har ju ett energiinnehåll på 5 kilowatt per kilo. Vilket faktiskt är marginellt bättre än träpellets. Och i förra veckan var det återdags för ösadagarna i Alfta. Det var en stor uppslutning med maskiner och det kördes mer än vanligt. Ösadagarna i Alfta är en höjdpunkt för den som gillar skogsmaskiner och att träffa likasinnade. Arrangören Ösa historiska förening hade i år fått dit en bra bredd med maskiner. Helband och halvband var en viktig del av Ösas produktion under 50- och 60-talet och över 5000 traktorer, inklusive Bamse, utrustades med band på Ösa-fabriken. Här har vi den gula storsäljaren 868 och grävaren Niklas SM662 med diffstyrning. Under årets Ösa-dagar kördes det mer än tidigare. Här har vi en Ösa-kranlastare från 1968. Den är byggd på en Scania 76. Sedan förra träffen har kranen fått ny färg. Och här körs det ved inför vintern. Men det var framförallt en stornalle och två större skotare som stod för det mesta mullret. Andreas Bertilsson har jobbat en hel del med sin 260. Ja, det är exakt samma motor. Det enda som är att det sitter en turbo här. Så annars går ju, vad heter det, avgasningsrören ner bara så upp till ljuddämparen.
Så insuger sitter på andra sidan på en utan motor, så fick man bygga om lite, anpassa. Jag hittade några silikonslangar som stämde i dimensioner, och så vart ett rostfritt rör, och så la jag luftfiltret där borta. Stora hela så vart det väl skapligt i alla fall. Och du hittar ett längre videoreportage på vår sajt, och där får du höra mer om den gröna 260. Och innan vi går vidare blir det 15 sekunder om en av ATL:s tjänster. Hallå! Du har väl inte missat att du som prenumererar på ATL har fri tillgång till fastighetskollen? Ha koll på sålda fastigheter, se slutpriser och gårdsfakta för nyligen sålda jordbruks- och skogsbruksfastigheter. Drömmen om ett eget lantbruk kan vara långt borta när man inte föds in i det. Nästan helt utan pengar gick Madde och Håkan till banken, och nu driver de en mjölkgård utanför Piteå. De hade ingen gård att ta över, nästan inga egna pengar att investera med, ingen erfarenhet av att driva företag, och under uppstarten har också två pojkar fötts på gården. Utmaningar har det alltså inte varit någon brist på för Madeleine Forsberg och Håkan Bergqvist i Skjulsmark utanför Piteå i södra Norrbotten. Men banken gick till sist med på köpet av gården. Under de 5 åren de drivit den har det stundvis varit väldigt utmanande ekonomiskt. Men frågan är vilken utmaning som varit störst. Förutom allt med pengar och likviditet och banklån och maskiner och faderullan lej. Kanske njuta av att man faktiskt har köpt gården. Det har nog vi haft lite svårt med. Och så ska man skaffa barn mitt i allt, och så ska man hinna njuta av barnens uppväxt samtidigt som man driver en sån här verksamhet. Redan från början hade de som mål att kunna jobba 7-4, och med medvetna investeringar börjar de närma sig målet. Efter 5 tuffa år känner de nu att de har börjat landa i att de faktiskt har en egen gård som de kan driva på det sätt de själva önskar. Från början kändes det kanske lite så här, man visste inte om det var verklighet eller inte, utan man var så upptagen i allt arbete och allt man skulle rodda i. Nu kan man nästan gå över gårdsplan, sparka lite i gruset och tänka att fan, det är mitt grus det här. Och i senaste numret av tidningen Lantmannen kan du läsa mer om Madde och Håkan och deras gård. Nu ska vi ta en titt på vad som händer hos ATL:s Instagram-följare. Det fortsätter att vara jobbigt för många i skogen. Det är blött och mjukt, men den här Komatsu-skotaren fick slutligen hjälp av en grävare. Bilder från Timo. Här kommer 2 härliga Volvo BM-traktorer. 814 tillhör Christian, och den får hjälpa till med spannmålskörningen. Volvo BM 800 med dubbelmontage har precis fixat höstbruket hos Johan. Den utdragna vallskörden i år har stökat till det lite hos Tobias, men allt går att fixa. Och det får avsluta det här programmet. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Tack och hej!